Vi ska prata om flipped classroom. Om varför en del väljer att vända på den traditionella undervisningsformen med föreläsningar och istället använda sig av flipped classroom. Vad det innebär både för lärare och studenter. Med mig idag så har jag Jalal Nouri. Välkommen. Tack så mycket. Du har skrivit en artikel som vi har läst och ska diskutera utifrån. Den heter The Flipped Classroom for Active, Effective and Increasing Learning, especially for low achievers. Så jag tänkte börja med att fråga dig, Jalal, hur kommer det sig att du valde att börja använda Flipped Classroom? Det finns ju flera anledningar till det. En anledning är att jag har under en längre tid fått nys om det här fenomenet. Jag är i lärandefältet med min forskning, så att jag ser ju att det här fenomenet dyker upp och blir intresserad av det rent teoretiskt. En annan del handlar om hur min undervisningssituation har sett ut och att jag har behövt adressera vissa utmaningar med min egen undervisning, och då har Flipped Classroom-modellen haft potential. Så det är flera anledningar. Så för dig, vad är Flipped Classroom egentligen? Just det, det kan ju vara olika saker för olika människor i olika sammanhang. För mig handlar det om att, som namnet också antyder, att man vänder på en pedagogisk situation i termer av att till exempel föreläsningar gås igenom hemma av studenterna medan vi gör andra aktiviteter i klassrummet, aktiviteter som studenter annars gör ensamma, problemlösning, analys och reflektionsarbete som vi lägger över på studenterna att göra på egen hand. Och du, i din artikel här så beskriver du ju en stor kurs med över 200 studenter som går en kurs i vetenskapsteori. Kan du berätta lite grann om vad är det du har gjort med den där kursen? Just det, det är en kurs med cirka 350 studenter oftast. Och, vad jag har gjort, det är att jag under flera iterationer och kursiterationer allt mer gått mot Flipped Classroom-metodik. Nu i de senaste versionerna så har vi gjort det fullt ut. I konkreta termer har det inneburit att vi utvecklat ett större paket med videoföreläsningar och videoklipp tillsammans med olika ämnesexperter och lärarlaget. Som då studenterna fått bekanta sig med på egen tid. Och klassrumstiden har vi använt till helt andra aktiviteter än tidigare. Vi jobbar oftast i en stor klass. Studenten jobbar i grupp och arbetar med de uppgifter de har fått i kurserna med då handledarstöd. Och så lyfter vi upp gemensamma problem som vi identifierar i klassen och så där. Både innan och efter, eller på slutet av genomgångarna då, för aktiviteterna. Okej, så och du är ju inte den enda här vid Stockholms universitet som jobbar med Flipped Classroom. Jag tänkte att innan vi går in på dina erfarenheter av vad det faktiskt betyder för dig som lärare, så ska vi också höra ett exempel från en lärare som heter Joakim Edsjö. Alltså, ibland så hör man ju folk säga att men vi kan spela in föreläsningar för då kan vi spara en massa tid. Det är inte riktigt min erfarenhet att man sparar tid. Däremot så får man bättre kvalitet i undervisningen. När jag la om min kurs i kvantmekanik i Flipped Classroom, första året jag gjorde det, då la jag ner väldigt mycket mer tid än vad jag brukade göra. Men det berodde delvis på att jag hade föreläsningar på svarta tavlan tidigare och nu ville jag köra datorpresentationer som var bättre att spela in. Så mycket av tiden var att göra om mina presentationer till det sättet. Så första året tog det mer tid, men år 2 och 3 när jag kört så har det tagit mindre tid än vad det gjort tidigare. Det har det faktiskt. Jag har kört nu 3 år och jag har haft en fråga på kursutvärderingarna hur de tycker att detta var jämfört med traditionell undervisning.
Och de har ju haft en liknande kurs precis innan med mer traditionell föreläsningsundervisning. Och det är hittills ingen student som har tyckt att det var sämre. Utan alla studenter har tyckt att det var mycket bättre eller lika bra. Så det ser jag ju som ett kvitto på att det liksom funkar, att studenterna gillar det. Men då ska man lägga till att jag har varje gång jag kört det här så jag har börjat med liksom en motivationsföreläsning kan man säga. När jag träffar studenterna och talat om för dem, jag vill göra det här därför att. Och så förklarat varför jag tror att de kommer att lära sig bättre på detta sätt och att det handlar om att de ska lära sig mer, inte att jag ska spara tid utan att de ska bättre kunna utnyttja mig som lärare. Så de har ju blivit peppade. Jag har lyckats få dem peppade och vilja göra detta. Egentligen så skulle jag ju vilja gjort så att jag har tagit min studentgrupp och slumpat in dem i olika grupper och en del hade fått traditionell undervisning och en del flipped classroom. Men det funkar inte för det är för liten studentgrupp, det är 25-30 studenter. Så jag har istället försökt göra examinationen så lika som möjligt tidigare år. Så jag har haft en salstenta på slutet och jag har haft ett bonussystem som nu är aktivitet online och i seminarier. Tidigare var det inuppgifter men det gav lika mycket bonus som tidigare. Och det jag kan se är ju att betygen på tentan verkar gå upp. Att det ökar ett snäpp ungefär. Men det är ju inte riktigt... Jag kan ju inte liksom slå fast att det verkligen är så. Utan jag får nöja mig med att säga att det är en indikation att det verkar gå åt rätt håll. Det verkar inte vara fel verkligen. Ja, det är ju väldigt goda erfarenheter som Joakim Edsjö här ger uttryck för. Och vad jag förstår så har du också goda erfarenheter. Jag tänkte börja med att höra lite grann det här med tid och hur man använder sin tid. Hur förändrar det din roll som lärare när du jobbar med Flipped Classroom? Ja, just det. Jag kan inte heller säga att det sparar så mycket tid, åtminstone inte på kort sikt, men man gör någonting annat med tiden. Den förändringen sker definitivt. Istället för att planera den här traditionella föreläsningen och utföra den traditionella föreläsningen så använder vi tiden till att stödja studenterna med de problem och i de lärandeprocesser som de befinner sig i. Och det är en stor förändring att vi har en mer stöttande roll. Och med det här kommer också, i alla fall i mitt fall, en större betoning på att ge återkoppling, att ge formativ bedömning. Vi har fått mycket mer tid till att göra det. I min kurs exempelvis som består av 3 moment så får studenterna formativ bedömning på samtliga inlämningsuppgifter innan de lämnar in. Och det har uppskattats väldigt mycket av studenterna. Det blir också förändringar i den bemärkelsen att vi mer som lag arbetar kring föreläsninginnehåll. Vi bedömer vad kursen behöver för klipp. För att kompensera det befintliga materialet och vi funderar kring detaljerna i innehållet tillsammans. Så identifiera en expert eller någon av oss själva som kan utföra själva inspelningen. Så att det knyter ihop laget och det blir högre kvalitet på genomgångar och klassrumsaktiviteter också. För vi gör dem tillsammans också med lärarna på kursen. Så du menar att ni är flera lärare i klassrummet när ni träffar studenter? Precis. 350 studenter i en stor klass och 6 lärare som har stöttat de här 350 studenterna då, som arbetar i grupper. Så att vi är i klass samtidigt. Vi samarbetar och hjälper varandra i den situationen. Vi kan identifiera efter konsultationer med varandra under aktivitetens gång så kan vi identifiera de gemensamma eller mönster av problem som studenterna har och kan i realtid på ett spontant sätt lyfta upp de här problemen och hjälpa studenterna på ett kollektivt plan. Så att det blir, och dessutom så blir det en ökad likvärdighet för studenterna. De får samma kvalitet eller i högre grad likadan kvalitet i undervisningen än om det var separata aktiviteter i seminarieform till exempel i olika lokaler.
Det låter ju som att det här skulle kräva väldigt speciella undervisningssalar. Alltså det här med var man kan vara som lärare med en kursgrupp är ju en utmaning för vissa. Hur har ni löst det? Ja, det har gått ganska smidigt i mitt fall. Det här skulle kunna ha gått till på det sättet att man delade in klassen i 6 delar och lät handledningar och de här praktiska aktiviteterna ske i 6 olika lokaler. Det har vi utrymmen för här. Men vi bedömde det som att det var bättre att göra på det här sättet. Att vi samlades allihopa som lärare och att studenten samlades på det här sättet. Det har gått ganska friktionsfritt. Så är ni då i typ en gradängsal eller var är ni precis. Ni är i en gradängsal? En gradängsal. Ja. Väldigt spännande. Du beskriver ju också i artikeln lite grann kring att ni använder en del sådana här clickers och sådana bitar. Är det i den här gradängssalen då som ni... Precis. Ja. Nu har vi gjort det i olika utsträckning mellan de här kurserna som har gått. Men allt har skett i samma sal. Mm. Vet du någonting om vad det här också har för ekonomiska konsekvenser? Finns det någon, alltså, gör institutionen någon vinst eller är det ungefär samma kostnad för institutionen? Det? Jag skulle kunna säga att det går att göra vinst genom att använda den här modellen. Nu har vi återinvesterat vinsten i kursen i väldigt hög utsträckning. Och vinsten jag tänker på det är ju det som kommer från föreläsningar. Vi spelar in det här materialet en gång och återanvänder det vid ett flertal tillfällen. Så att de timmar som krävs för förberedelse och utförande av föreläsningar, det får vi tillbaka. Men vi får tillbaka det och använder det på ett annat sätt. I mitt fall i kursen vetenskaplig metod så hamnar det mycket på att ge formativ bedömning på uppgifter på ett sätt som vi inte hade kunnat göra tidigare. För att kursbudgeten inte räckte till. Men vi har gått från 16 lärare på kursen till 6 lärare. Det kanske indikerar möjligheter med modellen bland annat. Spännande. En annan del i vinsten handlar ju såklart om studenternas upplevelse och så. Och vi har ju intervjuat 2 studenter som går i en helt annan utbildning inom humanistisk fakultet. Och jag tänkte vi skulle höra vad de har att säga om Flipped Classroom. För mig passar det perfekt med att tänka på att jag kan välja om jag vill läsa litteraturen och det vi ska gå igenom innan. Och kanske ta vissa delar och lyssna på föreläsningen först. Jag kan välja vad som passar mig bäst. Jag kan lyssna på föreläsningen efter. Och jag kan ta vissa delar och sen kan jag pausa. Och så kan jag läsa, så kan jag gå tillbaka. Så kan jag lyssna, läsa och gå tillbaka. Vilket man inte kan göra då när föreläsningen som är en gång. Om jag inte spelar in den då, men det är ytterst sällan jag spelar in föreläsningar. Så på det sättet så tycker jag att kunskapen sätter sig mycket mer när man både får läsa och fundera på det själv och sen så höra en annan som kanske har en annan synvinkel eller infallsvinkel på ämnet. I en liksom verklig föreläsning i verkligheten så är jag mer aktiv i tanken. Alltså att jag får mer tid att reflektera. Och att kanske föreläsaren gör fler pauser. I en inspelad föreläsning så blir det inte så ofta tyst. Utan det går ju på där hela tiden. Så man hinner inte med den där reflektionen under tiden. Då får man pausa själv. Så på det viset är jag mer aktiv då. Att jag styr vad jag ska lyssna på. Och stannar det och så skriver jag upp någonting. Men jag tycker att det är svårare faktiskt att ta till mig. Ja, det är ju 2 väldigt olika röster här. Emil som tycker att det underlättar väldigt och Anna som tycker faktiskt att det blir svårare med Flipped Classroom. Vad är din reaktion på de här 2 rösterna? Jag kan ju säga att de studenter jag har
studerat då, och som jag rapporterar om i den artikeln, har ju mera Emils ståndpunkt här. De flesta tycker att det blir mer effektivt att studera med hjälp av video. Att man med hjälp av pausfunktioner och möjligheten att spola tillbaka och så vidare. Med kort uttryck med videomaterialiteten som resurs. Större möjligheter helt enkelt att lära sig i en egen takt dessutom. Och det är många som pekar på att de blir mer aktiva som lärande individer. Till skillnad då från den senare studentens erfarenheter. Det kan bero på vad man kommer in med i studierna, vilka tidigare erfarenheter man har och så. Och hur man förhåller sig till videon som resurs också. Hur man använder videon här som ett medel för lärande. Att man kanske inte har vanan inne helt enkelt alltid. Ja. Jag tänker att nu är båda de här exemplen, de här studenterna är ju kanske ganska mogna studenter i jämförelse med, du har väl säkert också studenter som är ganska unga, kanske direkt från gymnasiet, och vi har ju väldigt olika vana vid att använda paddor och teknik på olika sätt och hur aktiv man måste vara. Men jag tänker ändå att det är väldigt intressant att lyfta den här kritiska aspekten av liksom takt i utbildning. Därför att föreläsningen som form, den har ju blivit ganska kritiserad, och det är ju någonting som du lyfter i din artikel också, att den är passiviserande för studenter och att man bara så att säga matas med information. Och det som ju en stor del av forskningen visar är ju att det är ju själva bearbetningen av material som leder till lärande. Och det som hon pekar på här är ju att hennes bearbetning kanske faktiskt inte stimuleras på samma sätt när hon... Nu vet jag att de inte tittar på videofilmer, utan de har video med PowerPoint och röst. Och det kanske finns en skillnad där också. Vad jag förstår så har ni gjort videoinspelningar där du eller någon kollega står framför en kamera. Eller stämmer det? Det stämmer. Det kan vara så att i hennes fall så påverkas kanske motivationen och det får i sin tur effekter på hennes förhållning till det här fenomenet överhuvudtaget. Att man inte får se en levande människa framför sig. Men jag instämmer i det du säger och tror att studenter med hjälp av den här metodiken faktiskt bearbetar föreläsningsinnehållet mer och på ett bättre sätt än tidigare. Och att det är en viss typ av studenter som också gagnas mer av det här. I realtid så hinner inte alla med att bearbeta och reflektera. Men med videon så materialiteten tillåter att du pausar och reflekterar och kanske tar fram boken och relaterar det till kursboken och sen går tillbaka och spolar tillbaka eller snabbspolar framåt. Och så att det blir, dels så blir du mer aktiv tror jag och dels så och aktiviteten kommer till uttryck på det sättet att du bearbetar materialet mer. Du får en mer direkt relation till materialet. Men det här innebär också ett större ansvar för den lärande studenten. Och det finns ju utmaningar också. Vi ser det att många studenter säger, eller en del studenter säger att det är ett mer ensamt lärande. De saknar att befinna sig fysiskt i en social kontext. Och att se och känna att andra är runt omkring dem medan de lär. Och kanske är det en sån social komponent som lyfts upp av henne här också. Men då kan man säga, för att knyta an för att avsluta här lite grann, knyta an till det som
Joakim Edsjö tog upp också, och som du också kommer fram till här, är ju att det som man kan se att som grupp, om man tittar på alla studenter och deras lärande och hur det går för dem i examinationen, så finns det en tydlig tendens att det går bättre för studenterna. Och det som du pekar på är ju också hur att studenterna som kanske är mer studieovana eller som har ofta lägre prestation, det är de som det finns en tydligast effekt hos. Så att för att runda av det här lite så vill jag att de som tittar på det här ska kunna få med sig att dels så handlar det här med Flipped Classroom om en ny läranderoll, en ny roll för läraren. Det handlar om en ny roll också för studenterna. Det ger möjlighet att använda tiden på ett annat sätt som lärare, men också som studenterna, och kanske behöver man utveckla en kompetens kring det. Och effekten, den är i dagsläget vad gäller forskningen, så är den mest tydlig för de studenter som kanske idag har mest utmaningar att lära sig på universitet och högskola. Tack så mycket för att du kom. Tack för att du fick komma.